Har du en CP-unga? Får vi vara med nu? Ja, ja det var bara Jenny Rutte. Jag som skulle spy för fan. Ja. Nej, men jag blev så förvånad av den dumma frågan. Då är frågan, vart stor? Ah, stor för där kan man inte stå, alltså. Men då har du lärt dig en läxa, då? Du som drog hit den. Den är kvinna. Ska vi prata om hur du pullade extra packen innan man var? Ska vi prata om det istället? Fucking idiot. Jävlar. Jag gillar det. Knallpulver ikväll. Är tjejen hemma eller, Lauri? Ja. Vad tänker hon när du skriker sådär då? Vad tänker hon? Jag brukar köra vanliga skriker. Det är mitt lilla parnings, det är mitt parningsrop så här, så då vet man vad det är på gång. Det låter sådär i sängkammaren. Det där var ju någon djur, det var fan var det där vi djur? Bara djur. Kaka! Tjobre! Vad händer jag? Pisbre. Hur säger man det på Westerwickska? Vad händer jag? Vad händer? Vilka jävla ljud du gör idag alltså. Idag. All right. Warlocks rolla lägst på du. Han kallade det innan för en gångs skull. Jag tror det var du själv. Akta, steka. Well. Ja, det är ju bara jag som dör. Sånt typ av homeless killar. Homeless, please. Homeless. Oj. Nej, Swing, slå inte. Låt den där. Ja, oh, det är väl ingenting att säga till det där, beklagar. Jag kan inte släppa det, bara toppis toasten nu alltså, fy fan. Vad äckligt. Grebs. Nej, jag tänkte rätt. Lite strokes. Ja, vad fan! Vad var det som tog hit, horungen? Han spottade upp mig för det var ju ståfräsen på underhållet. Och nu. Jaha, åh nej, vad bajsat. You got pranked, bro. Ja, svapplet. Kan't spit. Åh, jävla varja. 0,1 sekund så. Det var liksom inte ens att de bedömde situationen, utan det var såhär. Spottade upp mig för. Vart fan tog ni vägen? Vars? Alltså för jävla... Var du gjorde korv eller? Fan... Nej. Du gjorde korv! Du är alltid AFK! Titta vad roligt! Fan julafton nu då? Gräns. Ja, är det någonting du ska ha alltså? Ja. Jag har inte sett dem en enda gång. Grattis Alexander! Tack mycket Carl! Alexander Kyckling, en mästare i cykling. Oh, yeah. Han vet vad han gör när han alltså, är så sjukt att du kan den här. Ja, eller att du vet om den. Alexander Kyckling. Jag åt kycklingar då. Nej. Vad är det då? Jävlar, det ingen den finns. Den existerar. Jag trodde det var Mount eller jävla nötter. That's me boys. Det är så jävla förstört så jag gör nog inte mycket alls idag tror jag. As per usch. Skillnad från oss. Shut the fuck up. Jocka! Ja, vad fan! Måste du vara AFK hela tiden? Jag hoppar precis in i kanalen, ditt CP! Det är det jag menar. Kan du inte liksom vara med om du är i tid? Jo. Den slog 30 nu, kukhuvve. Så lång var pausen. Han äter upp korven och blir lite glad, fan. Fan, det är bara gnäll hela tiden nu, alltså. Jag tror kommer han inte ens med upp sig. Jäkla... Nej, det är det inte. Jag drog det från att du var otrevlig. Dåligt ton. Ja! Har du covid? Är ni kär? Besviken. Nej, du har inte corona. Naga två. Ska jag ta upp honom nu? Ja, ta upp det. Åh, för fan vad kul. Vad är min Roos som ska ta rage här? Jag vill ha på mitt Frost Resistance gear först!
stod i chatten. Samma tonläge som... Ja, samma tonläge. My mind's telling me no. But my body! My body! Vi pumpar tills vi dör. Jag poppar CD. Jag är stunnad. Jag lägger grounding direkt när jag kan. Nej, fjärad. Åh, tryck. Vad var det för skada? Vad gjorde du? Nej, nu kommer de här nu. Ja. Jag blir släppad. Jag ser det. Jag poppar på mig, känner jag. Jag kommer ta mycket damage. Mage död. Oj, nice. Nej! Roger lämna. Skulle du haft POV extra Jonas? Helvete vad skit hundan. Nu connectar jag. Okej. Okay. Dryd nu då kanske. Jag lägger tight vid den här pelan. Yeah, boy. Bra. Det är ju Warlock fettet. Klofker eller? Nej, jag drar ner! Och du med. Vad fan spelar ni för någonting? Ah. Jävla mongo. Jag spelar med dig. Jag stundade hela matchen. Varför har jag ingen skada? Vad håller ni på med? Vad fan håller ni på med? Super! Ät skit! Jag slänger tromborna här bara för att jag kan. Kolla! Ja. Är det någon mål eller? Nej! För du måste hela! Till nio dagar på ett lag! Jävla skorna! Vad är det som händer? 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 Vi skadar vårt lag! Hitta! Den här? Ja, jag spelar mana effektivaste klassen i hela jävla spelet. Det går 3 sekunder hela tiden. Så jag sopar om! Fyge där! Vad är det av med? What the fuck is happening? Hur mycket damp har du? Oh, shit. Men de är så jävla dåliga, vi är bäst! Just telling you how the fucking is! Woo! Let's go! Pick up fucking portaler ut! Fucking Chad Tony! Men jag spelar välhängd jävla rest och come on, ingen jävla fucking horäckel tranquility innovate jävla drill. Jävlar!